Hallå där! Trafikmagasinet var ju ett konsumentprogram om bilar och trafik där vi testade och vi påverkade bilindustrin så vi fick säkrare bilar och så vidare. Men ibland tog vi ett steg utanför boxen när vi såg att det var någonting där vi kände att här kanske vi kan göra nytta. Som till exempel, varför dödas barn på dåliga skolvägar, farliga skolvägar varje år? Det här tog vi upp i ett specialprogram 1990 där vi pratade om vad kommunerna gör och vad de borde göra för att göra skolvägen säkrare för våra barn. Och Christer Glenning, han testar barncyklar och cykelhjälmar. Ett varierat innehåll kan jag lova om ni tittar på det här. Hur aktuellt det är, det kan väl diskuteras. För nu tar väl inte så många cykeln till skolan. Det handlar väl kanske mer om EPA eller A-traktorer. Men nu kör vi. Ja, så är det dags igen då för skolstarten, men också för höstens första trafikmagasin. Många kommer att dra på sig cykelhjälmarna framöver och ge sig ut bland bilarna. Och just om samspelet mellan bilister och cyklister ska det handla i det här programmet. Hela programmet kommer att ägnas åt trafiksäkerheten för de yngre. Över 900 000 barn börjar skolan efter sommarlovet. Och det betyder också 900 000 barn i trafiken igen. Och av de barnen är 95 000 nybörjare. Nybörjare i skolan. Men också nybörjare i trafiken. Små barn i sjuårsåldern som nästan helt saknar erfarenhet, förutsättningar och kunskap om att ensamma klara sig och därför utgör en stor högriskgrupp. Cirka 10 stycken lågstadieelever dör varje år och åtskilliga tusen skadas. Och verkligheten är med all säkerhet ännu mer skrämmande eftersom alla olyckor inte kommer med i den officiella statistiken. Och det beror på brister i rapporteringen. En intervjuundersökning för några år sedan bland skolbarn visar att 200 000 barn i skolåldern varit inblandade i någon form av trafikolycka under ett år. Över 100 000 hade skadats, varav 30 000 så allvarligt att de måste söka läkarvård. Och minst 5 500 barn hade hamnat på sjukhus som följd av trafikolyckor. Och en allt för stor andel av olyckorna drabbar just lågstadiebarnen, som inte bara är nybörjare i skolan, utan också i trafiken. Det rör ju sig om små barn som vuxit upp i hemmets skyddade miljö och alltid kunnat förlita sig på mamma, pappa eller någon anhörigs skydd och hjälp när de varit ute någon gång i trafiken. Barn som lärt sig att alltid kunna lita på oss vuxna. Plötsligt kräver vi vuxna att de ska kunna klara sig själva i en trafikmiljö som till och med vi inte alltid klarar oss så bra i. Och hur är det med oss vuxna i trafiken? Kan barn fortsätta att lita på oss som de lärt sig? Och uppför vi oss vuxna så att vi genom vårt beteende kan lära barnen hur man ska uppträda i trafiken? Barn lär ju sig utav oss. Gör vi fel i trafiken, gör barnen efter oss. Nej, barn är inte vuxna människor och de fungerar heller inte alltid som vi vuxna tycks tro. De saknar våra kunskaper och vår erfarenhet och därför gör de också ofta fel, inte minst ute i trafiken. Barn är ju till exempel spontana och oberäkneliga. Flickan här ser bilen som kommer där borta och tänker vänta tills den passerat. Men så inträffar något. Och bilen glöms plötsligt helt bort. Och ibland kanske vi vuxna glömmer bort att det finns barn i trafiken överhuvudtaget. Därför att de inte alltid syns så bra. Barn är ju små. En vuxen syns till exempel bakom en bil, men inte ett litet barn. Vi vuxna måste lära oss att det finns barn i trafiken. Även om de inte alltid syns så bra. För vi ska väl inte behöva förse alla barn med vimplar för att vi ska veta att de finns där. Och barn ser sen också dåligt i trafiken. Det beror på att de är små. En vuxen människa som är 75 hög kan till exempel se över parkerade bilar och se vad som händer på gatan och kan vänta tills det blir klart.
Men ett lågstadiebarn är kanske bara 1,10 hög. Och sänker vi kameran till den höjden, ja då ser vi hur dåligt ett barn ser trafiken på gatan utanför de parkerade bilarna. Barn och speciellt små barn upp till 12 års ålder upplever inte alltid någon strikt gränsdragning mellan leken och allvaret, mellan leken och trafiken. De är tanklösa, säger vi vuxna. De tänker sig inte för. Men i själva verket är de spontana och lekfulla. Och det kan de inte rå för det är alla barn. Dagens trafikmiljö är ofta inte heller speciellt bra anpassat till barn. Och inte till oss vuxna heller för den delen. Och hur ska då vi kunna begära att barnen ska klara av dagens trafikmiljö när vi vuxna inte gör det själva alla gånger? Trots att vi är så kloka och erfarna och har varit med så länge. Vad ska man då göra för barnen i trafiken, undrar kanske oroliga föräldrar. Ja, att förbjuda barnen att vistas i trafiken för att den är farlig, det löser inga problem, lika lite som tjat och förmaningar. Eller ska vi kanske rent av förbjuda trafiken där det finns barn? Ett sätt kan vara att påverka politiker för att få en bättre trafikmiljö. Det kan vara en lösning, fast man får bereda sig på att det kan ta tid. Här i Kämpetorpsskolan i Älvsjö har man länge arbetat på att försöka förbättra trafikmiljön. Och det behövs. Över 20 000 bilar passerar tätt in till skolan varje dag. Och det har varit många olyckor och olyckstillbud. Nu vill man leda bort genomfartstrafiken eller bygga gångtunnlar. Men myndigheterna har trots en samlad opinion inte reagerat annat än med att sätta upp fler utrustningsskydd, försök med nya typer av stoppljus och fler 30-skyltar. Men det räcker inte, menar man. Tommy Låreby, som är ordförande i Långdalens villaförening, tillhör en av dem som länge kämpat för en förbättring av trafikmiljön runt skolan. För ett år sedan blev hans 9-årige son påkörd och allvarligt skadad då han gick mot grön gubbe vid övergångsstället här vid skolan. Bilisten sa sig vara bländad. Vi frågade Tommy vilka organisationer som mer var engagerade i kampen för en bättre trafikmiljö. Ja, alla. Det är villaföreningar och lokala politiska partier. Hem och skola gör ju ett jättejobb. Och föräldrar, enskilda grupper har bildats beroende på att vi har ju lite olika uppfattningar om hur man ska lösa det här problemet. Vad har ni föreslagit för förändringar? Ja, naturligtvis, och i första hand så vill vi ha en trafiksäker lösning för barnen på deras väg till och från skolan. Men sen är det ju också ett miljöintresse som gör att vi måste begränsa bilismen här. Hur länge har ni hållit på och kämpat? Ja, jag har sett handlingar sedan början av 70-talet och de handlingar som jag har medverkat i, de daterar sig till 1973. Varför gör inte de trafikansvariga i kommunen någonting? Varför har de inte reagerat? De har reagerat på många sätt och de tar underbara beslut, men man prioriterar aldrig medel så att vi kan få någonting gjort här. Man säger att det finns ett hundratal liknande platser och det finns många som är mycket värre, säger man. Om man gör någonting där eller inte, det vet jag att man inte gör. Så att då kan man ju hålla på och skylla på det. Och vad händer nu? Ja, det vet vi inte. Man har utrett nu i 9 månader och man har haft frågan uppe en gång i gatunämnden. Och nu ska det upp och då hoppas jag i alla fall att man tar ett definitivt beslut. Snart är jag i det läget att jag tycker det spelar ingen roll vad man gör. Bara man gör någonting. För hittills har man som sagt har inte gjort ett endaste dugg. Några blinkande lampor och lite räcken för att tysta den majoriteten här i området. Det är allt vad man har åstadkommit. Nu har i alla fall myndigheterna ett förslag om att göra en vägtunnel i berget bakom skolan för att leda bort genomfartstrafiken. Men det finns inga pengar till det idag. Möjligtvis om 15 år, säger man. Men det finns andra exempel. En intressant väg kan också vara att låta barnen själva tillsammans med föräldrar titta på trafikproblemen i den egna närmiljön och sen presentera resultatet för kommunpolitikerna som då brukar lyssna. Det finns det åtskilliga exempel på. Vi har valt att berätta om Växjö. 22 000 elever har fått svara på en enkät om trafikolyckor. 3 000 olyckor har rapporterats in av eleverna. Den officiella siffran från polisen var 25. Och alla de här 3 000 olyckorna har kartlagts i detalj. Undersökningsresultatet förvånade till och med utredarna. Framförallt var man överraskad över det stora mörkertalet vad gällde barnolyckorna. Så om du översätter de siffror vi har funnit här, så skulle det betyda att 150 000 grundskoleelever varje år är inblandade i en trafikolycka. Och det är kolossalt många. Nu bygger man om
olika saker för att förbättra skolmiljön, men räcker det här? Ja, detta är en del av undersökningsresultatet, att Vägverket och gatuansvariga i kommunerna får veta var de ska bygga om, där barnen har sagt att där är det farligt eller där vi ser en anhopning av olyckor. Det här är en vägkorsning i Markaryd före ombyggnaden, i stort sett en enda asfaltplan. Och här, efter ombyggnaden, refuger, flera övergångsställen och flera cykelbanor. Det här, det var tidigare en farlig och otrevlig korsning enligt eleverna. Nu är den ombyggd som ett direkt resultat av den här undersökningen. Utredningen innehåller också andra mycket intressanta uppgifter. Drygt 70% av barnolyckorna drabbade cyklisterna. Pojkar i 11-årsåldern var mest utsatta och framförallt inträffade olyckorna på fritiden eller till och från skolan. Ja, det här var ett exempel bland många vad man kan göra i en kommun där man aktivt arbetar för att förbättra barnens trafikmiljö. Men alla risker i trafiken kan man inte bygga bort. Bland annat de som är förknippade med skolskjutsar, till exempel vid hållplatser när barnen ska stiga på och av. Dagligen färdas 250 000 barn med skolskjutsar i det här landet. 250 000 barn, en kvarts miljon alltså. Och för att öka säkerheten vid de här transporterna så fick vi häromåret de här blinkande skyltarna. Och meningen med dem är att när en skolskjuts står och blinkar med sitt orangea sken, då får man som trafikant inte köra om med högre hastighet än att man kan stanna om ett barn går ut i gatan. Men vad är det då för hastigheter vi talar om? Det ska vi titta på nu. Vi börjar med 50 km i timmen. Bilföraren har inte en chans att stanna. Vi sänker till 30 km. Trots att bilföraren var beredd på att någonting skulle ske så hann han inte få stopp på bilen. Vi sänker farten till 5 km i timmen. Fem kilometer i timmen? Så långsamt måste vi alltså köra för att ha en chans att stanna om ett barn stiger ut vid en skolskjuts. Och det är inte många av oss bilister som gör det. Nu är det många som kräver ett förbud på att överhuvudtaget köra om en skolskjuts som stannat och har det blinkande skylten tänd. Och det skulle kunna se ut så här. Det orangea ljuset byts mot ett rött ljus. Och det får innebörden att det är förbjudet att köra om en skolbuss som står och blinkar rött. Straffet blir stränga böter och det här, det fungerar i USA. När skolbussens röda lampor blinkar och den röda stoppskylten fälls ut, då gäller obönhörlig stopplikt för andra trafikanter. Och de flesta amerikanska bilister lyder. Det är mycket ovanligt, särskilt i stadstrafik, att en bilist kör om eller kör förbi en skolbuss som har stannat. Well, I would say 90% of the drivers obey the lights. And we're permitted to take their tag number and a description of the car and turn it into the police department. If they don't stop. Right. Hur är det då med nya regler? Ja, faktum är att varje höst så kommer nyheter som ska göra trafiken säkrare för barn och ungdomar. De stora bussarna är de enda skolskjutsfordon idag som saknar krav på bälten. I Landskrona har man på prov monterat bälten på samtliga platser i en buss. Erfarenheterna är goda. Och de unga passagerarna tycker inte det är speciellt besvärligt att sätta på sig bältet. Man är också van vid det från mindre skolbussar och personbilar. Trafiksäkerhetsverket berömmer det här initiativet i Skåne och trycker på för att få ökad säkerhet i bussar. Men några krav på bälten i linjebussar lär inte komma på de närmaste åren. Med hänvisning till nya EG-normer avvaktar de svenska myndigheterna bälteskrav både för skolbarn och vuxna i linjebussar. Att lära våra barn att leva och överleva i trafiken, ja, det borde vara ett självskrivet ämne på skolans schema. Men hur är det med det egentligen? Får våra barn överhuvudtaget någon trafikundervisning i skolan? Ja, många barn går ju förskola innan de är i skolåldern. Och de barnen får på de flesta platserna viss grundläggande trafikundervisning. Man försöker genom övning, lek och enkla exempel ge barnen en första insikt om hur det är att vistas i trafiken. Vilka faror som hotar och vad man måste göra och vad man måste akta sig för. När det sen blir dags att börja den riktiga skolan så försöker man förbereda barnen på deras kommande skolväg genom att kanske prova den tillsammans med barnen om det är möjligt. Och man uppmärksammar föräldrarna på hur viktigt det är att de första tiden försöker följa sina barn till och från skolan så att de lär sig skolvägen och alla dess farligheter.
Men alla barn går inte i förskolan och det betyder att en del missar den här första grundläggande trafikundervisningen. Och alla föräldrar kanske heller inte har möjlighet att följa sina barn till skolan under den första tiden, än mindre att hämta dem efter skoldagens slut. Men hur fungerar då trafikundervisningen sen upp genom årsklasserna? Är trafik kanske rent av ett eget ämne på schemat? Finns det speciella lärare i ämnet trafik? Nej, tyvärr, svaret är nej på alla de här frågorna. Trafik är en integrerad del i skolans verksamhet, som det så vackert heter. Och det innebär att trafik ingår i olika ämnen och meningen är att elever, föräldrar och lärare ska engagera sig gemensamt. Men det här fungerar inte speciellt bra i praktiken. Det har det inte gjort någon gång sedan 1980 då Lgr 80, alltså läroplanen för grundskolan, först kom. För det här anses ställa allt för stora krav på lärarna som både ska vara sammanhållande och driva trafikfrågorna. Nu finns det förstås speciella skolkonsulenter, men de räcker inte alltid till. Så frågan är om våra elever verkligen får en trafikundervisning som de borde ha rätt att kräva. Kanske inte minst när det gäller att hantera cykeln ute i trafiken. Och cykeln spelar ju en viktig roll i barnens liv. Att få sin första tvåhjuling av mamma och pappa är en milstolpe i livet. Och det blir numera vanligare att allt mindre barn får sin första tvåhjuling och lär sig cykla. Och det är väl inget fel om cyklingen sen sker hemma på tomten eller i parken under uppsikt av någon vuxen och där ingen annan trafik finns. Men att släppa ut en sexåring i trafiken är helt vansinnigt och livsfarligt. Och ändå görs det ibland. Att klara sig på cykel i trafiken är svårt och kräver både kunskap, erfarenhet och trafikmognad. Och det har man först i 12-årsåldern. Så först då kan man tillåta sitt barn att ta cykeln till skolan till exempel. Och ändå innebär cykling alltid i dagens trafik en stor olycksrisk. Det händer också många olyckor med cyklande skolbarn, ofta med allvarliga skallskador som följd. Och här har cykelhjälmen visat sig vara mycket effektiv när det gäller att undvika och mildra de farliga skallskadorna. Om den används alltså. Cykelolyckorna har under det senaste året ökat med 25%. Oftast är det huvudet som får ta den värsta stöten. Vi ska göra ett prov som inte är speciellt vetenskapligt men ändå som visar väldigt tydligt vad det handlar om. Den här melonen, den väger ungefär lika mycket som ett huvud. Att släppa den här melonen från ungefär en meters höjd, det motsvarar en kollision i 20 kilometers fart. Så gör vi om samma prov, fast den här gången lägger vi melonen i en cykelhjälm. Ja, det här var en tydlig demonstration av hjälmens skyddande effekt. Och sen ska man komma ihåg att cykelhjälmar är förbrukningsvara. Vi upprepar samma prov igen med samma melon och samma hjälm. Den här gången blev resultatet helt annorlunda. Hjälmen har spruckit. Anledningen är en skada som hjälmen fick första gången vi släppte den. Och tittar vi på melonen så har den spruckit. Hjälmen har alltså förlorat sin skyddande effekt efter den första olyckan. Hjälmar som har varit med om en kollision, de ska man slänga. De ska man inte använda mer. De är värdelösa. Att just få skolbarnen att använda cykelhjälm när de cyklar till och från skolan är ju ett välkänt problem. På Öland har man gjort ett intressant experiment. Där valde man ut två skolor. I den ena skolan delade man ut cykelhjälmar gratis till alla elever. Och i den andra skolan så fick man köpa cykelhjälmar till ett reducerat pris. Och hur gick det här? På den här skolan bakom oss här, där fick man då som sagt betala lite grann. Och det är ungefär 100 elever på skolan. Och utav dessa 100 så är det 60 elever idag som använder hjälm. På den andra skolan så är det då ungefär 70 elever som var med i det här försöket. Och utav dessa 70 så är det då bara 7 som använder cykelhjälm. Mm. Så du tycker att man ska ta betalt för cykelhjälmarna? Alltså? Jag tycker att man ska ta lite betalt. Man behöver kanske inte ta allt ihop, men man, som förälder ska man känna lite grann att det är en viktig sak. Och viktiga saker får vi alltid betala för. Men det här har ju kostat en hel del pengar. Hur har ni finansierat det här?
Ja, det kostar oss lite grann, men det finns alltså många företag och försäkringsbolag och allt möjligt som kan vara intresserade av att sponsra sånt här. Det finns fler upp på norra Öland här, där då kyrkan har gått in. Kyrkan har väldigt många fonder och det finns väldigt många fonder överallt idag som inte används, för man kan inte använda dem när man följer statuterna. Där uppe hade man en fond som var för mindre bemedlade barn. Mm. Och det finns ju i stort sett inga sådana idag, så att den här fonden har inte utnyttjats. Och då upptäckte kyrkoherden att vi kan ju använda pengar ur den fonden till att subventionera cykelhjälmar. Mm. Det har man gjort det. Mm. Vi sa tidigare att cykeln utgör en betydande olycksrisk. Hur är det då med de cyklar som våra barn trampar omkring på ute i trafiken? Är de i bästa skick inför terminstarten? Vi ska fråga Christer Glänning om det här. Christer Glänning som är vår bilexpert men också kan en hel del om det här med cyklar. Cykla, det är härligt. Men ska vi vara riktigt ärliga så får det väl inte se ut så här, i varje fall inte i trafiken. Den här cykeln är ju på tok för liten för mig och den är väl inte särskilt trafiksäker heller. Men den här ser ju fin och ny och fräsch ut. Faktum är att inte heller den är särskilt lämplig, i varje fall inte för Niklas. Alldeles för många föräldrar köper nämligen alldeles för stora cyklar till sina barn. Cyklar som gör att de faktiskt inte når ner till pedalerna riktigt. Och än värre, de kan därmed inte bromsa. Ja, en sån här cykel är det säkert många som tycker det är festlig att ha och kul att cykla på. Men ur trafiksynpunkt så är den inte särskilt bra. Det är en racercykel och det är väldigt mycket special på den. Ta det här med de här klipsen vid pedalerna. Inte nog med att de är svåra att få i foten i, de är än värre att få ur foten. Sen har vi det här bockstyret och det kanske ser lite tufft ut. Men det är ganska instabilt om man ska manövrera cykeln på ett bra sätt. Dessutom så har man en väldigt dålig sikt. Så att man ligger nerfälld på det här viset och ska titta över axeln. Ja, det är inte särskilt bra. Det här är en cykel som vi inte ska ha i trafiken. Kanske på tävlingsbanorna. Men vi har ju ett bättre exempel. Det här är en betydligt mer rejäl cykel. Jag tror vi lägger ner hjälmen där så länge. Det här är en rejäl cykel. Så här ska en cykel i trafiken se ut. Den har en ordentlig ram. Den har stora, kraftiga hjul. Den har ordentliga bromsar. Den har en platt sadel som ger en fin sittställning. Och ett platt styre, vilket är viktigt. Med ett sånt här platt styre får man nämligen en väldigt bra balans. Och därmed är det lätt att manövrera cykeln på ett säkert sätt. Sen har den ju till skillnad från racercykeln rejäla däck också, och det är viktigt. För med för smala däck, ja då blir det en vinglig färd. Man kör över sprickor i asfalten eller små gropar, då är det lätt att tappa balansen. Men har man lite kraftigare hjul så är det lättare att hålla rätt kurs. Dessutom så har den ju en riktig belysning och riktiga reflexer, och det är viktigt. Men vad är nu det här du kommer åkande på? Ja, oj, oj, oj. Tycker du det här är roligt? Nej, det är inte så roligt. Det här är ju faktiskt, vill jag säga, rena skräckexemplet på en cykel för barn eller ungdomar. Så här får det bara inte se ut. Ta det här höga styret. Kan du styra ordentligt med det? Det blir bra vingligt, va? Ja. Nej, det är inte bra. Dessutom så titta på de här handbromsvajrarna här. De sitter ju inte i anslutning till greppet på styret utan betydligt längre fram. Det blir alltså svårt att bromsa. Och sen har du ju inget kedjeskydd. Och sen har du inga reflexer och ingen belysning. Nej, den här cykeln tycker jag inte vi ska ha i trafiken. Det är ingen vidare. Jag tycker att vi som föräldrar måste ta vårt ansvar och kontrollera barnens cyklar så att de är trafiksäkra. Det är mycket, mycket viktigt. Och om vi skulle ta och titta lite närmare på den här cykeln. För det är ganska enkelt att göra en sån här kontroll. Låt oss säga att vi börjar med sadel och styre. Barnet har vuxit sedan förra året. Det kanske är dags att justera det så de når ner till pedalerna och framförallt kan bromsa på rätt sätt. Att de sitter riktigt och att de har en rätt vinkel på styret så att man kan styra på ett säkert sätt. Det är viktigt. Sen tycker jag man ska kolla det här med däcken. De slits betydligt fortare än man tror. Och när man ändå håller på med däckkollen så tittar man på att fälgarna är raka. Det är nämligen rätt vanligt att fälgarna blir skeva.
Och en skev fälg, den bär inte lika mycket som en rät fälg. Så det är alltså viktigt att det här är riktigt. Ja, sen tycker jag väl vi kontrollerar kedjan. Den ska vara inoljad, den ska vara lagom spänd. Det går att justera med bakljusmuttrarna här, dra den tillbaka får man upp kedjans spänning. Det är också viktigt att kolla såna här små detaljer som exempelvis stag till skärmen, till pakethållaren eller vad det nu kan vara för stag. Det är rätt farligt om de är lösa och hamnar in i hjulet, då kan det bli riktigt illa. Sen får vi heller naturligtvis inte glömma att vi har riktiga reflexer och belysning, det är mycket viktigt. Det här är en ganska enkel koll som du kan göra själv på dina barns cykel. Men kan du inte eller tycker att du inte vill göra det så lämna den gärna till en cykelreparatör. Det är lika naturligt som att lämna bilen på service. Och apropå naturligt så är det här faktiskt lika naturligt när man cyklar att ha hjälm som att ha ett bilbälte i bilen. Det är lätt att använda och alldeles utmärkt. Och därmed tycker jag vi säger god tur. Ja, olyckor med barn ute i trafiken, det kommer nog dessvärre alltid att inträffa. Men barnen har ett försäkringsskydd genom skolförsäkringen. Det här vet Jan Otterheim mer om. Ja, det är riktigt att alla kommuner i landet har tecknat en skolförsäkring för barn som går i skola eller går på dagis om dagarna. Vad omfattar den? Ja, skolförsäkringen är en olycksfallsförsäkring. Och här är kommunerna lite olika generösa. En del kommuner är lite snåla. Snåla, hur då menar du? Ja, på så vis att man har tecknat försäkringen att gälla bara under skoltiden och på väg till och från skolan. Så när barnet väl är hemma från skolan, då gäller inte försäkringen? Nej, det är riktigt. Det är den risken som finns i en del kommuner. Inte minst de riktigt stora kommunerna, Stockholm exempelvis. Sen skiljer också ersättningen. Ja, det är viktigt att när det gäller ersättningsbelopp som kan betalas ut så finns stora variationer mellan olika kommuners skolförsäkringar. Det rör sig sammantaget om skillnader på flera hundratusen kronor. Men vad är då den vanligaste orsaken till att barn handikappas? Ja, tittar man på Riksförsäkringsverkets statistik så visar det ju att den vanligaste orsaken är inte alls olycksfall. Att barn och ungdomar får bestående handikapp, utan det är sjukdomar. Hur fungerar skolförsäkringen där? Tyvärr, skolförsäkringen ger inget skydd alls i det avseendet. Det finns alltså anledning att se över barnens försäkringsskydd, men är det dyrt? Ja, det vi talade om först, att komplettera skolförsäkringen med en olycksfallsförsäkring, kan kosta från en 50-lapp till en 100-lapp ungefär. Men vill man ge sitt barn det här fullödiga försäkringsskyddet, ett skydd både mot olycksfall och sjukdomar, så får man räkna med att punga utifrån 300 kronor upp mot en 1000-lapp. En avigsida med moderna bilars formgivning, ja det är det höga bakpartiet. Vad som döljer sig bakom bilen har man ingen chans att upptäcka i backspegeln. Men för personbilar finns nu speciella avståndsmätare som signalerar när man kommer för nära ett hinder. En display på instrumentbrädan ger det exakta avståndet till hindret bakom bilen och signalerar också när man närmar sig. Två givare registrerar avståndet och varnar för hinder mellan 3 meter och ner till 3 decimeter. Och såna här permanenta farthinder i gatan, det känner vi ju alla till vid det här laget. Men nu finns det också i marknaden för kommuner och andra väghållare så kallade mobila farthinder som man snabbt kan lägga ut och sen ta bort när de inte längre behövs. Ja, tillbehör, både mer och mindre lämpliga, finns det gott om på marknaden. Men sitt ansvar som förare, det kan man aldrig köpa bort, inte ens med elektroniska hjälpmedel. Ja, den moderna tekniken förresten, den har också myndigheterna upptäckt. De osynliga trafikanterna har de kallats, barnen i trafiken. Ofta är de bara där, mitt ibland oss, ofta svåra att upptäcka. Barn och bilar, det är en i sig mycket dålig kombination. Fast trafikmiljöer går att förbättra, det har vi ett exempel på i det här programmet. Men då är det bra om föräldrar griper in och agerar, det brukar underlätta. Om några dagar börjar höstterminen för många elever. Närmare 1 miljon börjar skolan och också trafiken. Och många av dem är nybörjare både i skolan och trafiken.